Varmt välkommen till provköket. Idag ska jag inte prova vin själv, utan med mig har jag Leif G.W. Persson. Ja. Välkommen till Uppsala. Ja. Haft en bra morgon? Ja, inte direkt. Men... så gott så. Ja. Jacobs Creek är en mycket stor australiensisk producent. Men däremot, det fanns en gammal sån där fackordförande också som hette, så ville han inte sticka ut i onödan, så att du fick bli den näst dyraste. Näst dyraste kunde ibland vara väldigt dyrt. Tre i alla fall. Du, de skiljer sig ganska mycket åt i färg. Ja. Vi svenskar tenderar ju att tycka 1-5. 1-5. Ja. Jag har aldrig druckit den här faktiskt.